är jag som ska börja pranka Lionel. Han kommer bli så surprised. Va? Då ska jag slå honom i bakhuvudet med det här. Det var en kamera här. Det var en kamera här. Came like a break ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was break me.